eller skikkelig bita. Jag syns ju fattig, mitt huvud syns inte ju. Okej. Håller du på med? Åh, dina chokladögon! Okej, Jag får ge mig en puss, visa att du älskar mig. Hallå? Ge mig en puss! Hej alla chokladbitar! This is my little brother, Ibo. Idag ska jag och Ibo... Jag vill ju. Ibo, vad ska vi göra idag? Göra glass! Ja! Vi har nämligen fått hem en sån här. Oj, nej. Det är bra om jag missar den. Det är en glassmaskin från teknikproffset.se. Men då tänkte jag att vi testar den i en video helt enkelt och ser hur det blir liksom. Och stay tuned heter det så. För att i slutet kommer jag även tävla ut en sån här så woho! Då ska vi läsa här lite hur man ska göra så jag inte gör fel nu. Men nu ska jag visa att jag är fan duktig alltså. Och jag tänkte vi gör chokladglass för alltså... Vore det inte lite otippat om jag skulle göra någon annan glass? Jag tycker inte om chokladglass. Men det vore lite otippat om jag skulle göra någon annan glass när jag älskar choklad så mycket. Det vi ska använda är lättmjölk, florsocker, vispgrädde, det är choklad! Häll mjölk och florsocker i en kastrull, ställ på spisen på låg värme tills sockret har löst sig och låt svalna. Okej, vi måste vara i köket. Till köket! Jag slår dig. Ravi! Okej, let's start. Häll mjölk. Häll mjölk. Och florsocker i en kastrull. Kan du fråga mamma om detta är en kastrull? Jag är inte bra på sånt här. Nu har vi då en kastrull och då ska vi hälla i. Vad fan skulle vi nu ha? Nu glömde jag. Mjölk och florsocker i en kastrull. Okej, mjölk. Hur mycket mjölk? 2 deciliter. Har vi deciliter mat? Tack, Ibo, tack. Vi hade ingen lättmjölk, så vi får ta mellanmjölk om detta blir äckligt, så är det inte mitt fel. Det är mammas! 50 gram florsocker, då ska vi väga lite här då. Gör det bra att öppna den? Jag har aldrig öppnat en sån här förut. Så det är lite konstigt. Du, det är faktiskt gott. Okej, nu kör vi 50 gram. Ska jag hälla lite här då? Nu gissar bara jag för jag vet fan inte. Denna ska tydligen vara en sån så vi testar lite här då. Det väger ju ingenting. Fan, nu hällde jag på hela spisen. Det står ju bara på 0,5 hela tiden! Men Ebo, vi kan inte ta så mycket. Mamma! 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 Men fan, hur mycket... Mamma! Mamma! Oj. Kan du lyssna? Vänta. Fan, det händer ju ingenting ju. Jag fattar inte den där jävla manicken, så nu tar vi en deciliter och sånt här. Okej? Bara ösa på. Jag spiller lite, men det är långt. Kör i med dig. Ska vi se. Ställ på spisen på låg värme till sockret. Vi har inget socker. De menar florsockret. Och låt svalna. Jag fattar ingenting! Visst, låg värme, det måste ju vara tvåan här då. Är den på nu? Vi vispar lite. Bara försiktig. Lägga ner där och lägga saker. Sen ska man hälla i grädde när du har svalnat. Okej, nu fattar jag. Nu ska vi bara vänta tills det är svalnat så vi kommer sen. Och det finns också, de har massa, man kan göra vad man vill, men i den här lilla boken man får med så får man ju med massa tips på typ såhär bananglass, jordgubbsglass och sånt. Jag kände ju att choklad var min grej så att... Men bara så du vet, och så de skriver så här, man ska rengöra och alltså allt man behöver veta för att inte göra fel. Nu ska jag rena chokladen! Ja! Chokladen! Riv den här isen och skada dig fan inte nu igår. Vi tar stora bitar och små bitar. Åh, jag blir så jävla sugen på choklad. Jag med.
heter ju... Det är bara för att jag är så het. Okej, men alltså jag bor i vår choklad och stänger av den här jävla plattan. Så där så ska den svana stå där. Och gladen smälter ju. Ja, eller hur? Men det är bara för att vi är så heta. Vad är heta? Dra inte skämt med sex gånger för de fattar inte. Varmar! Ja, precis! Yeah! Yeah! Är det du upp chokladen, Evo? Okej. Ska vi se om mjölken är kall? Ja, jag tycker den är kall. Jag har disslit och vispade. Ja, förresten, vi har rivit chokladen nu. Detta är egentligen inte 50 gram, utan det är 100 gram. Men jag tycker att det är okej för att... Choklad. Fan, kameran är sned. Fan! Det går ditt feta huvud i vägen, så nu ser inte dem att jag spillde. Det var en tur. Just det, vi har inte visat ens glassmaskinen kanske vi ska göra. Okej, här är då glassmaskinen. Här har vi då glassmaskinen, för jag har inte visat den. Och den här grejen som ska vara i... ska vara i frysen då. Jag vet hur många timmar, men jag hade den över hela natten. Aha! Man ska ha denna på. Och så ska man hälla i den när den är igång. Sådär ja, och så sätter man i kontakten. Det finns ett litet hål här som man kan sätta i den. Eller hur, Tova? Fan, nu har vi i kontakt! Men där uppe fanns en kontakt. Jag blir jätterädd. Nej, vi spänt ut chokladen! Stopp! Så då har vi den här blandningen här. Och den ska vara igång innan vi gör det, så jag tror inte att vi gör fel. Sen häller vi in chokladen. Nej, jag gjorde fel! Ja. Tillsätt när rinna chokladen genom öppningen när blandningen börjat frysa. Den har inte börjat frysa. Om du stod där så skulle jag få mamma om lite advice. Den luktar och boj. Alltså, jag tror jag var lite ivrig med att hälla i chokladen, så... Vi får se hur detta smakar, men det är alltså inte fel på glassmaskinen om det smakar äckligt, utan det är fel på mig. Det är gott, det ska bli med glass! Glass, glass, glass! Sådär, jag är glassen färdig. Och vi ska då smaka. Den luktar typ lite... fis. Vi får se hur detta går. Tar vi av denna då. Vill du smaka först, eller ska jag smaka först? Mmm! Etta börjar. Som ni ser, den är vit, den är inte brun, men jag tror det var för att... Som ni ser, jag la i chokladen när man inte skulle lägga i den, så att... Var den god? Ja. Den var jättegod. Smaka! Man känner så här små chokladkorn. Mm. Nej. Ja, den var god. Men i början när man smakade var den så god, tyckte jag. Men sen var den jättegod. När chokladen kommer in, man bara... Jag tror man kan göra mycket godare också. Jag tror man kan göra jordgubbsglass, vaniljglass och vad fan som helst, vad man vill liksom. Jag gör du chokladglass. Om någon av er vill vinna en sån här, alltså ni kanske inte vill ha den själv, då kan ni ju ge den till mor, syster, mamma, pappa, alltså någon ni känner som har födelsedagspresent. För att jag blev jätteglad om jag fick en sån här rolig födelsedagspresent. Och jag gör smaskar. Så därför ska jag då... Ni ska dricka hemma! Ha en giveaway på denna, inte just denna, ni ska ju självklart få en ny. Vill ha en som jag ätit ur. Så det enda ni behöver göra... Förlåt, jag tog glass, men det var skitgott. Det enda ni behöver göra för att vinna sån här är att gilla Teknikproffset på Facebook. Jag lägger en länk här nere. Blink, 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 som jag inte kan. Sen kan ni prenumerera på mig. Det ska jag gud. Nej, men så det är bara det ni behöver göra. Ni måste inte prenumerera på mig typ, om ni inte vill. Men vill ni så är det ju självklart att ni får det. Det är liksom inte olagligt och jag skulle ju rekommendera er att göra det fast jag gör det. Jag gillar den här lilla grejen, den ser så jävla fet ut. Man bara... Vill du ta en sån här själv? Kanske din mamma, pappa, bror, syster, kompis vill ha en sån här i födelsedagspresent eller bara en... Ja, jag vet inte. Men det är ju en rolig sak att ha hemma liksom, om man är fett sugen på glass och inte pallar gå och köpa, för det brukar inte jag palla. Jag hoppas ni tyckte videon var jätte... Du måste också göra så här, varför vill ingen göra så? Hoppas ni tyckte videon var jätterolig och att vi ses i nästa! Hejdå! Puss hejdå mina söta, vita, jag måste göra pussar. Pussar dem. Men Ibo, vad fan gör du? Han bara blottar sig, va?